igång det här nu. Ja, men det är inte trevligt. That's the point, darling. Fattar du inte? Otrevligt. Nej, jag fick hångla lite, det var lite kärleksfull, men det är ju inte... Det var väldigt otrevlig hångla och sånt. Ja, det ser ju. Det är ingenting uppskattat man gör nu för tiden. Nej, det är roligt.